Hallå allihopa och varmt välkomna till en ny video. Jag har klippt mig. Det blev inte bra. Därför behåller jag kepsen på. Så, det kan ha hänt att jag hypade denna videon i förra videon. Men jag tycker att det är rättfärdigat. För det första har vi 14 paket här i butiken. Jag tänker inte att vi öppnar dessa nu. För att jag tror att imorgon så kommer det en ny bunt spelare. Och jag har inte jättemånga paket, men alltså dessa... Jag började minst kunna få en bra spelare. Vi ska kanske göra Karim Benzema. För som ni såg i förra videon. Jag sålde honom senare. Jag köpte hans team of season och sålde den. För det droppade tydligen pris. För att den där La Liga team of season packet kom ut. Såklart får man inte något bra ur den. Men kortet droppade ändå. Så jag var tvungen att sälja det. Och så kommer detta. Väldigt ägligt. Play of the month. Karim Benzema med ett 82-rated lag. Väldigt, väldigt lätt att få. Och han ser ut som ett bra kort faktiskt. Så jag tänker att vi gör denna. Men den kommer vi göra strax. Så när jag hade gjort min stream så hade jag öppnat en massa paket. Kanske 80 paket sammanlagt. Jag hade fått en massa fodder. En massa rare-spelare. En massa non-rare guldspelare. Och allting la jag in till 84 stycken plus. Två stycken 84 plus guldspelare. Och 85-92 ratade guldspelare. Dessutom, på streamen hade vi också fått en massa fodder. Vi hade öppnat ett sånt 5 stycken 88 ratade plus. Vi hade öppnat 84 plus ratade i streamen också. Och det, vi hade en massa fodder. Jag visste inte var jag skulle lägga fodder någonstans. Såklart i streamen så gjorde jag ett priming compact. Men jag ville inte göra till. För jag visste att jag skulle lägga det på denna spelen. Ousmane Dembélé. Enligt många är detta... en av de mest meta korten i hela spelet. Han har blivit jämförd med Neymar Team of Season. Jag tycker... att Ribéry ser bättre ut, men jag behöver faktiskt inte välja om jag ska göra Ribéry eller Dembélé, för jag kan göra båda två. Jag är rik. Yay! Vi har inget folder kvar i klubben nu, men det är bra ändå att ha honom. Så 4 utav 5 lag här har jag grindat till genom 84 rated plus och 85-92, som de var så bra, så otroligt bra paket. Det finns också såna här 81 dubbelupgraderade, gör inte dem, de här är inte bra alls. 82-88, det är halvt. Men dessa, nej, de är inte bra längre. Dembélé, jag tror att vi avslutar laget. Denna Dembélé har jag fått i princip gratis. Såklart har jag använt en massa fodder. Så att foddet kan jag inte åka till något annat nu. Men, vilken annan SBC behöver jag göra förutom Dembélé? Ousmane Dembélé, som kanske är det mest meta kortet i spelet. Åtminstone bland de mest meta korten i spelet. Sterling fick inte en Team of the Week heller. Det är helt sjukt, det här hade ju blivit uppgraderat då. Men... Han gjorde en hattrick. Och han fick inte Team of the Week. Nej, jag vet inte. Denna Team of the Week ser så dåligt. Men vi lämnar in Mendy också här. Jag har ju hans 89 så jag behöver inte detta längre. Pareo fick jag ur mitt pack. Jag tycker att det är så otroligt dåligt så det är inte ens värt att ta med i video. Men här lämnar vi in det. För att få Ousmane Dembélé. Jag kanske säger det helt fel, jag vet inte. Men här är han. Vi kommer linka honom med Ribéry. Alltså de två. Väldigt, väldigt meta. Väldigt, väldigt meta. Jesus. Jag har hört så många bra saker om honom. Men nu ska vi testa honom. Jag körde med honom jättelänge. I början av FIFA 20. Alltså hans vanliga kort då. Och det var riktigt bra. Så detta. Vi får hoppas att detta kan vara mycket, mycket bättre. I Real Madrid-kittet. Jag bryr mig inte. Damn. Det där är nice. Egentligen stats. Jag ser inte. Alltså. Såklart han 99 pace. 98 dribbling. Men
Jag hade velat ha mer skott och mer passning, så jag tycker att vi kanske sett en dead eye på honom. Anledningen till att jag tror att detta går för typ 1 miljon SPC:n, och det är för att han är i central position. Han ser inte jättemycket bättre ut än Ribéry, men sen man kan spela honom som striker, man kan spela honom som CDM, man kan spela honom som CM, och det är mest därför han är så dyr. Jag tror att han har varit på ungefär samma pris som Ribéry om han har varit högerytter egentligen. Så vi ska spela typ en match med detta laget sen och se hur det är. Vad hände? What the f... Är det här ny design? Det ser ändå rätt nice ut. Vi går in och försöker göra Karim Benzema. Jag har faktiskt inte förberett den. Och jag tror att det är 80 kemi. Och ni vet att det är lättare att få betyg än kemi. Så jag tänker att jag måste klippa här, så gör vi denna off camera. Strax tillbaka. Oh yes, dra ner en vänsterytter El Shaarawy. Kan El Shaarawy få en flashback? Helt ärligt, är det så svårt att ge detta kort en flashback? Ni har ett kort med 5 star skills, 3 star weak foot. Det är perfekt för flashbacks. Det är exakt sådana flashbacks ni är ut. Detta kortet har varit så galet om han får en flashback. Jesus, skjuter med precision. Att betala 9200 för en Jovic har aldrig varit så här kul. Vi lämnar in detta laget för att få en Karim Benzema. Play of the month, 92 rated. Perfekt för folder om man gillar honom. Men personligen tycker jag att Benzema är extremt underskattad striker, så jag kommer kanske behålla honom. Eller det säger jag nu. Förmodligen lämna in honom typ imorgon, men vi får se. Oj. Alltså jag har faktiskt inte sett denna animationen förut, för jag har inte gjort någon La Liga Play of the month. Men nu så hoppar vi in i en rivals match. Nu ska vi testa Karim Benzema och Ousmane Dembélé. Jag tänker att vi kör Ousmane på höger ytter och Ribéry på central. För såklart blir det en 4-3-2-1, det vet ni. Alla kör med det. Så ni kan inte klandra mig för att jag kör med det också. Jag är faktiskt kliven om jag ska spela Weekly League denna helgen. Bara för the jokes. Jag vet inte, alltså kommentera om ni tycker att jag ska spela Weekly League. Jag är faktiskt inte säker. Jag tror att jag har glömt kondition och en massa kemistilar. Men vet du vad, det spelar ingen roll. För denna killen ska vi krossa. Han har ju Sabio, det spelar ingen roll. Han har Werner. Det spelar lite. Jag ska inte ljuga. Dragbacks för dagen. Nice. Det här är bra. Oh! Nej, han tar skottet! Vänta, den studsar på Ribéry. Skojar du? Ribéry. Det är underbart. Nej, varför nickar du? Det är ju... Jag vet, vad händer där? Dembélé, jag vet inte hur han känns. Jag har inte gjort jättemycket med honom än. Jag kan säga att pacen känns inte jättebra. Nice. Oh my, Fabinho. Tänk att ha en 95 rated Fabinho. Det är Vieira moments. Alltså. Vilket skott. Med ryggen mot målet och allting. Ribéry's nickar är helt galna. Det är från avspark, men Ribéry's nickar är helt galna. Jag fattar inte varför han inte tar det med benen, men han kan nicka. Alltså han kan nicka riktigt bra. Okej, vänta, jag har inte riktigt fått jättemånga chanser med Dembélé. Jag funderar på om vi ska sätta honom i mitten. Testa så här, eller till och med på striker. Nej! Det är underbart. Perfekt mål. Det är så kul att spela mot dig, man. Du är så duktig. Passar du inte bak så fort jag får bollen dropback. Ja, men du är så rolig! Ja, vi är klara med den matchen.
så himla toxic, jag orkar inte. Okej, efter 10 minuter så kommer vi äntligen in i match. Jag tänker att det är lika bra kör en till match. Vi måste ändå få ut det bästa av Dembélé nu. Och jag vill egentligen inte spela FIFA idag, men han har Benzema. Så vi är redan förlorat, men vi måste testa Dembélé nu. Kom igen nu. Terstegen, du har den. Vad fångar du inte den? Vad händer där? Benzema vill inte ta den. Bernardo, det är bra. Benzema är riktigt högt upp. Karibri var snabbare än Kimpembe. Åh, jag tror att han är det. Jag tror att han är det. Inte slutet tydligen. Åh, va? Aj, aj, gör man så? Det är rött kort. Jag lovar, det var inte ens meningen för honom att skicka in den. Han ville inte glidtackla, jag lovar, han ville bara skicka in den. Men det är otur alltså. Riktigt otur. Nej, men lägg av. Ja, men det är så jag var där. Jag var där. Jag blockerade hela tiden. Bara för att han får rött kort så måste han få en mål också. Bernardo, vilken löpning. Jag tror att han är inne. Han måste vara inne. Vilken fin löpning från Bernardo. Underbart. Mycket bra spelat där. Åh, vilken löpning. Den är inne, den måste vara inne. Åh, såklart. Halvlek. Ja, den här killen är mycket bättre än mig. Det är bara så, han är mycket bättre än mig. Jag kan inte säga mycket mer än så. Men jag vill ha mer från Dembélé. Dembélé, han vinner nickduellen, det är bra. Spring vi upp Dembélé, kom igen nu. Bra. Nej! Varför nickar han? Ha mer pace än dig, visst det måste han ha. Du kan avgöra det. Åh, Ribéry, han kan nicka som en galning. Alltså vill ni ha någon som kan nicka så är det Ribéry ni ska skaffa. Jag fattar inte varför han är så bra på nicka, men han är det. Ja, det är bra gjort från Dembélé och Ribéry. Alltså Ribéry är galen på nicka. I slutet av den matchen börjar jag gilla Dembélé. Jag vill nästan spela en till, men alltså... Ja, det är inte värt det. Det är inte ens kul att spela FIFA, det är det. Jag tror bara att han är en till av de spelarna som man måste komma underfund med. Alltså, det kommer nog ta lite tid för mig att vänja mig vid honom. Jag vet inte vad jag tycker om honom. Såklart, han går inte att sälja. Det kommer bara bli lättare för mig att vänja mig vid honom. Bernardo Silva har inte heller vant mig riktigt vid heller. Men jag känner ändå... För många av er debatterar om ni ska göra Ribéry eller Dembélé. Ribéry är så mycket bättre för priset. Dembélé, alltså för mig, jag har inte riktigt fastnat vid honom. Jag kanske vänder mig sen, för jag tycker om hans 84 jättemycket i början av FIFA. Jag spelar med det kanske 200 matcher. Men detta... Jag vet inte, det är svårt att säga. Det är väldigt svårt att säga. Men det var allting för dagens video. Jag hoppas att ni tyckte om den. Om ni gjorde det, får ni tumma upp den. Kan vi få 400 likes? Bara för att jag gjorde Dembélé. Det är kanske den mest mätta spelaren i FIFA. Och han har blivit jämförd med Neymars Team of the Season. Jag vet inte, såklart man kan jämföra dem. Men jag tror att Neymar kommer vara bättre. Såklart är det andra position också. Men det var allting för dagens video. Jag hoppas att ni tyckte om den. Prenumerera om den nya. Så ses vi nästa. Ni får det sätta bra nu på. Och hej då.